I årets sista Dabrowski far vi till det märkliga landet Jemen igen. Den här gången ska vi gå på bröllop. Ernst-Hugo Järegård pratar skönhet, kärlek och upplåsta rumpor. Leila Kay, rapparen som rymde, är tillbaka med en ny låt och med sin version av vad som egentligen hände. Dessutom i studio. Thomas Di Leva, musiker, skådespelare och fotbollsfantast. Direkt från Studio 3, Dabrowski. Välkommen. Häromdagen när jag var ute i den här fullständigt osannolika julruschen som åtminstone finns i Stockholm, så tänkte jag på hur till exempel människorna i Jemen skulle reagera om de fick se en film om hur det ser ut när svenskarna förbereder sig för att fira julen, denna fridens högtid. Vad skulle de egentligen tänka? Viktigt, det är ju ingenting nytt, men om man ändå fick se ut sådär till exempel. Men precis hur viktigt det är med utseende, det hade inte jag fattat förrän jag kom till Los Angeles för en tid sedan. För där träffade jag den ena personen efter den andra som hade gått igenom den ena skönhetsoperationen efter den andra. Och en av de personer jag träffade var den legendariske Mr. Blackwell. Det är han som utser världens 10 sämst klädda kvinnor varje år, och han är också en känd designer i USA. Men han är dessutom känd av en annan väldigt speciell anledning. Han fick nyligen ett pris av ett väldigt speciellt skäl. I got it for being the second most probably restored man in the United States. And when you get older you don't look so well, and I mean, you've got to face yourself and be honest with yourself. I took a look in the mirror one night at 3 in the morning. I woke up and I
went in the bathroom and looked at the mirror, and I ran and called the police. I didn't even know who that guy was in the mirror. We don't know we get old. We don't see how old we get. But you saw it, and what did you do? I first became a recluse. I would not even go out. It was so devastating to me. The way you looked? Before surgery, yeah. I was, as a young man, and now this may sound arrogant, and I don't mean it, an extraordinarily attractive young man. And I didn't know how to deal with not being attractive. Now, I certainly am not what I used to be, but I'll accept where I am now. It's okay. You first did one operation, and then one more, and the third. And 2 months ago, you said you made the fourth. 2 months ago. What did you do? 2 months ago, they did cheek implants, a jaw, and redid the nose, took up the neck, pinned the ears back, raised the eyebrows, and dropped the forehead line. Isn't that very painful to go through all that? Emotionally. But not physically? Emotion is physical. I'm sure that if you looked the way you should have looked without all these operations, I would have liked you just as much as I do. No, you wouldn't. You don't think so? No, I'll tell you why. I was becoming very hostile. I was angry. I was depressed. I felt that life had thrown me a bad curve. I don't think we can avoid getting old, but I think we can feel better about ourselves, okay. And I think we can deal with a society that has no comprehension or respect mm-hmm. for the elders. And I am professional. I'm on TV. If I photograph badly, it is not a pleasant sight. They don't want to look at you. Two elderly women came up to me backstage, and they looked up at my face, and they said, "Please, Mr. Blackwell, don't get old." And you know why? Because as long as I didn't get old, they didn't. If you had a smile on your face, you know, it wouldn't be so bad. It would be bad. No. No. I had no cheeks. I had jowls. I had a chin. I had a neck that went from here to here. Wouldn't you have loved that person? That isn't the point. It had to be. I'm proper. Asking him. Yeah, of course, but, you know, it's so much better. The improvement is so much better. I was physically scarred. Do you think he looks that ugly? Oh, well, quite a different. Do you like him more now? Well, I think everybody does. But wouldn't it be nice to live in a country where people accepted you as you are? If I could have accepted myself, I couldn't. How many more operations are you going to do? I think maybe I'll be lucky enough to go through one more. Ja, vad ska man säga? Han är drodan av mig. Men, ja, jag vet inte. Men för det första kan man väl säga att ifall människor är sjuka av sitt eget utseende så ska man ju inte hindra dem från att operera det. Men vad man tänker på i det här fallet är ju att i min ungdom, en av de gestalter och jag har varit fascinerad sedan barn var Dr. Frankenstein. Och det är väldigt nära det här ju. Men vad tycker du om att se dig själv åldras? Det är inte så kul, kanske. Ja, det lider jag inte av. Nu har jag ju aldrig haft något utseende att skryta över. Men tvärtom så är man väl en representant för sin ålder. Och vi talade om det, Stina och jag häromdagen när vi träffades. Så sa jag att det jag blev förtjust i... Hos exempel min fru, nu har jag varit gift i många, många år, mycket längre än ni är födda. Ja, 41, vill du säga. Ja. Och det jag blir förtjust när vi är tillsammans, när man går på morgonen eller på kvällarna, hur man nu gör, det är ju de märken vi har gemensamt. Va? Det är ju det som fyller mig med värme. Och det är, jag menar, jag tycker att du som är vacker, men det som fyller mig med kärlek, det är armbågen har...
med ett 40-årigt liv förändrats tack vare mig, och det har vi gemensamt. Och vi kan hålla om varandra på det sättet, även om jag inte säger det varenda kväll. Det gör jag inte. Men jag tycker det är det fina hos människor, att man tycker om för utseendet. Det är fläsk och skelett. Och det som är intressantast är ju mellan fläsket och skelettet. Vad är det för någonting? Med? Ja, det är ju själen. Det är det vi innehåller. Thomas, vad säger du då? Du kanske har en annan syn. Tycker du att det är okej att man... Jag har opererat ändå... min näsa så att den skulle bli stor och fin. Allvarligt talat, tycker du att det är fel att stöka om sig om man är missnöjd? Eller om man inte vill bli gammal? Fel. Det är en ganska personlig fråga, men jag tycker det är synd att se en människa som jag tycker har missuppfattat livet på det sättet. Men du bryr dig ju väldigt mycket om ditt utseende. Du har målar dig och... Ja, det gör jag. Det är en sak. Men samtidigt så har jag ju rynkor så här under ögonen. Kallar du jag, det rynkor? Ja, liksom, jag har ganska stor näsa, jag har ganska mycket hår. Jag ser ju liksom inte så här stereotyp ut i mitt grundutseende. Mm. Och det som är trist med så här skönhetsoperationer tycker jag, det är att folk liksom alla strävar efter något så här ideal som Barbie och Ken. Precis. Du är Hugo, du spelade in en internationell storfilm i somras. Europa. Ja, nu ska du fan med höra. Så ska få premiär på... Vi ska inte berätta några namn. Ja, men ett ögonblick. Som ska ha premiär på Cannesfestivalen i vår. Förlåt. Då träffade du en massa internationella skådespelare, amerikanska. Mm. Och då undrar jag, fick du då något intryck av deras... vilken effekt det har haft på dem det här med utseendefixeringen som är i Amerika? Ja, det är klart, det får man väl på sitt sätt, men som alltid i den här branschen så är ju människor väldigt rara och vänliga och de kämpar med samma mål, men det är ju andra som ställer krav på utseendet. Och jag kan faktiskt berätta utan att namnge någon att den som spelar hjälten, jag spelar ju karaktärsrollen. Jag spelar hjälten. Den som spelar, ja, det är ganska fantastiskt att höra på det här, för det är otroligt. Jag då som kommer, en vanlig Ystadpojke egentligen, fast jag är road av teater. Jag satt där och talade med en hjälte i amerikansk film, och han sa att han var så trött på att spela, så namngav han några av de stora stjärnorna, inga namn. Och så sa jag, varför då? Jo, sa han, för innan kärleksscenerna så får de en spruta. Och då, jaha, i stjärten, för att stjärten ska bli mjuk och mjäll och god och stor. Och då tänkte jag, hur sjutton har det här skådespelaryrket utvecklat? Där stjärten är viktigare än ansiktet. Går vi inte att se fel filmer? Det måste vi. Men jag förmodar att... Och han påstod att det påverkade dem så att de var lite vimsiga, lite brusade under tagningen. Och det är ju väldigt, väldigt, väldigt ledsamt. Man ser ju också andra exempel på de här så kallade stora aktörerna som är så lyfta. De var friska och härliga när de gjorde sina sjörövarfilmer i ungdomen. Nu kan de fan med knappt röra läpparna för allt är så lyft. Mm. Men det är lätt att göra sig löjlig över det här. Ja, visst är det. Samtidigt så är det ju faktiskt så att framförallt för kvinnor, så efter en viss ålder så handlar det om att antingen lyfta sig eller också inte få några roller. Så är ju verkligheten i Amerika i alla fall. Och väldigt många av våra vackra skådespelare och skådespelerskor och artister i Sverige är ju också lyfta. Ja, men det behöver man, jag tror inte man mister roller på det där sättet. För man växer sig ju in i en personlighet. Det finns ju den där gamla, dumma, dåliga historien. En teaterchef i Göteborg sa om en skådespelare, när han äntligen hade supit sig till ett ansikte så hade han tappat minnet. Sen är det också det att jag tycker personligen att det finns ingenting ointressantare på en scen än någon som är vacker. Exakt. Mm. Men när det gäller kläderna så vill ni i alla fall vara vackra båda två. Du designar egen kollektion. Och du är ju också väldigt klädintresserad. Dina medmusikanter här till exempel har... Du är ovanligt, jag vet inte vad jag ska säga, strikt klädd idag, men dina medmusikanter är desto färggladare. Varför är det så viktigt då, med kläder? Ja, det är väl dels för att jag känner mig så här emot hela liksom modeindustrin och hela så här...
att alla ska ha samma jeansmärke och att alla ska ha jeans överhuvudtaget och att alla ska ha tröjor som man köper tröjor för kanske 500 kronor som det står något så här företagsnamn på sig. Reklam, ja, ja, så går man och bär, man betalar ju för att liksom visa reklam så där. Jag tycker kläder, det är någonting, det är mer någonting man har för att liksom smycka ut sig med eller skyla kroppen eller det är någonting som är väldigt personligt, tycker jag i alla fall. Men jag kanske är ganska pippinett. Nej, det är väl ungefär det. Vad tycker du om Dilevas kläder och hans... Jo, jag måste ju, jag visste ju att Thomas hade gjort Hamlet. Jag trodde det här var gycklartruppen i Hamlet. Men och jag tycker det viktiga är väl var en klä sig som den tycker det är roligt. Ja. Och den som tycker den är trevligt. Det som tycker han tycker framhäver hans person. Ja. Så man känner sig... på gott humör eller man kan känna sig sur också. Men det viktiga är att man känner sig något sådär stabil i sin klädsel. Okej. Okay. Leila Kay. Jag vet inte hur mycket du känner till om henne, Hugo. Du ska få veta lite mer om henne. Tiden. Ja, just det. För ett år sedan ungefär så slog hon igenom med dunder och brak och så blev hon en av de största kvinnliga rapartist kan man väl säga. Och det innebar att hennes liv i ett slag förvandlades till ett inferno av skivinspelningar och tv-framträdanden och promotion-turnéer och allt sånt där. Hon var bara 18 år när det här hände och i somras när hon var ute på turné med Robin Rass så hoppade hon av plötsligt, försvann och det spekulerades väldeliga i pressen vad som hade hänt. Hon var på Mallorca, det visste man, och enligt Leila själv så var det så att hon blev sjuk. Så hon stannade där och vilade upp sig, men hon planerade också sin fortsatta karriär. Och häromdagen så kom hon till Stockholm med sin nya singel Time. Då träffade vi henne och följde henne när hon var på stan, när hon var hos sin danstränare och dansade och också när hon var i skivstudion. Ja, absolut. Ja, vi kicket här och så. Skriver jag på Mallorca. Minns du precis när du liksom fick idén? Ja, det var... Jag hade gjort en show på ett disco, BCM, i Mallorca. Och jag hade skrivit ner lite grejer. Sen åkte jag till London då för att ha möte med skivbolaget. Och kom tillbaka till Mallorca. Och producenten till den här låten åkte dit. Vi jobbade lite så, vi har hjälpts åt med texten och idén, men det är mycket inspiration från sommaren och från det som har varit och den här brytningen. Och det känns bara positivt för dig? Det känns helt positivt, det är positive energy. Är inte det konstigt? Du har varit med om ett år där det liksom bara blev för mycket. Och så ska du börja på nytt och så låter det ju som om det kommer bli likadant igen. Det har varit en bra skola, men man måste göra grovjobbet på något sätt. Vad har du lärt dig då i den skolan? Lärt mig det är mycket alltså, men framförallt att man ska vara positiv och positiv energi. Du har inte lärt dig till exempel att man kanske ska ta det lite lugnare? Det är klart, man kan ju varva ner då och då, men det är skönt när det händer mycket och man kommer upp i varv. Come on! Yes! Come on! Come on, come on, yes, come on, wow, come on, yes, come on, you have some time, talk about me, it's time, choose a rock.
träffade dig en gång förra våren och då sa du att du nästan hoppades att LP:n skulle gå dåligt därför att det gick så fort allting så du hann inte fatta. Kommer du ihåg det? På den tiden så, vad jag kommer ihåg det, alltså, vi fick schema varje vecka. Vi var med överallt, London, Frankrike, Tyskland, Holland. Precis innan vi gjorde den här Sverige-turnén så hade vi gjort klart en Tyskland- och Hollands-turné. Men det var tajt då, det var mycket att göra. Men måste det vara så? Kan du inte känna så här i efterhand? Var 17, varför kunde jag inte få ta det lite lugnare för så att det inte slutade en sån där onödig krasch? Nu känner jag tvärtom. När man har varvat ner så vill man liksom komma upp igen. Men allt går i höga berg och djupa dalar. If you don't know what time it is, you better stop messing with me. Cause I don't really think that you're taking me seriously. Som det är nu, det är så otroligt mycket på gång, va? Som man är lite, vad ska man säga? Det är mycket man vill göra. Men det kommer nog gå bra. Men du är rätt rastlös av det. Jo, jag är en rastlös person, det kan man säga. If you don't know what time it is, you better stop messing with me. Cause I don't really think that you're taking me seriously. Och så plötsligt förra sommaren när du var ute på turné så bara hoppade du av. Vad hände då? Det var ju så här, redan innan jag lämnade turnén så hade jag problem med min astma. Sen var det bestämt att jag skulle ha en vecka semester på Ibiza. Men efter att jag hade varit där några dagar fick jag ännu mer problem. Det blev värre och jag var tvungen att söka upp en läkare som ordinerade mig vila i 3-4 veckors tid i torrt klimat. Så jag ringde upp då Sverige och sa att jag tyvärr var tvungen att avbryta turnén. Och så alla vad heter det? Hysteri på något sätt. Jag har iscensatt här hemma. Mm. Men vem var det som bestämde? Du hade, tror jag, ungefär 5 dagar ledigt på 5 månader. Vem var det som bestämde att du skulle jobba så hårt? Det var ingen som bestämde, utan det var ju... Det som skedde då, det kunde ingen stoppa. Vi var tvungna att åka ut och göra promotion och ha ett tight schema, LP:n. Det var ju oväntat för oss alla på något sätt. Och du var bara 18 år och hade liksom ingen bakgrund alls inom showbiz. Det måste ju ha varit pang, bara ett annat liv. Chockartat. Det var en bra skola. Vad ska man säga? Man måste ju krypa innan man går, jag vet inte. Så förra året kröp du och nu ska du gå? Ja, precis. Där har vi det. Jag börjar med nästan misstänka att ni tänker fuska och börja med julen för tidigt. Ja, men det tycker jag är förbjudet. Ja, men vi tycker det är alldeles för lite julstämning hittills alldeles i det här programmet. Alldeles för lite. Så vi tänkte dela ut lite julen. Jo, det är 2 dagar kvar. Vi tänkte dela ut lite julklappar här. Ja, fast vi har inte fått några egna av någon orsak. Så vi har faktiskt snott en massa andra människor. Till exempel Henning Sjöströms. Han har fått ett paket här. Och så här låter rimmet på hans paket. Att inte få kalla sig advokat är väl inte hela världen. Sigvard är prins utan kungligt mandat, men njuter ändå av flärden. Gör som vi som också fått fnatt. Jag skänker dig här med min doktors hatt. God jul önskar Refat El Sayed. Du låter som Refat idag. Titta, här är ett paket från Jannike Björling. Till sin blivande make Tony Fernandez. De ska gifta sig. Mjukt paket. Ja, här ett plagg med plats för en kar, men du kanske kan ha dem ändå. Nu slipper du stå med rumpan bar när veckopressen tränger på. Du och jag har allt man kan få. Vi trivs i mina fina salonger. Men vi vet ju båda vem vi lever på. Här ett par Björn Borg-kalsonger. Här har vi en klapp som i alla fall har hamnat på rätt adress. Det är till Sam Nilsson, tv-chefen. Jaha, då kan jag. Jajamän. Från TV3-miljonären Jan Stenbeck faktiskt. Och så här låter versen. Varför putt och bankrutt?
Här tjänar vi en massa. Reklamen drar in miljon på miljon. Här har du treans kaffekassa. Jag köper Sveriges Television. Ja, det var bra. Och här är ett julkort till, här är ett julkort till Stig Malm. Gör som jag så blir det bra. Håll käften, hälsar Roine. Och här är ett litet paket som jag starkt misstänker innehåller en miniräknare till Stickan Andersson. Att tänka på procenten har aldrig varit din starka sida. Men varför ska textskribenten få mer än Benny och Frida? Med den här presenten kanske det blir lättare att räkna lite rättare, så vi får äta oss ännu mättare. God jul och gott nytt bokslut. Räknestickan Andersson önskar ABBA. Ja, men det var snällt. Och titta, centerledaren Olof Johansson har fått ett paket, men det verkar inte vara så mycket i det. En greve och en försäljare ska här ge dig en chans. Du har inga väljare och vi har ingen substans. Skriv vårt politiska manifest, men du får inte vara någon expert. För tomma tunnor skramlar mest. Hähä, från Ian och Bert. Mm-hmm. Sen så har vi det här... Åbäket. Är det en öltunna eller vad? Nej, nej. Öltunna. Så är det versen. Dyre broder, tack för brevet. Äntligen någon som förstår. När andra sparkar mig i skrevet slickar du mina sår. Du gav mig rätt som ingen annan. För det är jag evigt tacksam. Här, ett oljefat till villapannan. God jul Ingvar, önskar Saddam. Ja, och här... Och här. Här är ett paket till dig, Stina, faktiskt. Det är också från jag vet inte om jag vill ha det. Jo, klart att du vill. Jo, titta. Vad är det för någonting? Ja, det är bara inte maskar. Nej, det, men vi är inte Frida. Vad är det här? Sand. Ja, vem känner du som bor i öknen? Som är ännu finare kjolar än du. Ja, vem? Kaddafi. Jag känner inte honom. Nej, men du har träffat Kaddafi. Du var så söt och log så snällt. Jag vill ha dig i mitt ökentält. Jag är rätt och Kjell är fel. Kom hit och bli min ridkamel. God jul! Ja, jag tror faktiskt att Thomas Di Leva är rätt tacksam att han slipper få någon julklapp av er. Däremot har han en rätt fin julklapp till oss, till alla andra.
Jemen är ju ett mycket vackert och märkligt land som ligger längst ner i Arabien, som jag har berättat om en gång förut. Det som är mest ögonfallande för en västerländsk besökare, det är ju det här att alla, nästan alla i Jemen använder ett slags narkotika, katt, som de tuggar och lagrar i kinden. Det ser väldigt lustigt ut. Men Jemen är också ett mycket strängt fundamentalistiskt land. Alltså man följer Koranen oerhört noga. Och det påverkar människorna väldigt mycket, både män och kvinnor. You try to film a woman, you put your hand on the camera. Mm-hmm. Why? Yemen woman, he don't accept any photo. Even from his, I mean, if anybody from the family, they have a cameras and he try to take a photo for one of our family or for his family. The woman never accept. She don't like. Most of the, I mean, the, what you call the Yemen woman. She don't accept the photo. But why? He feel ashamed. He don't like to be in a photo. Det finns ingen hejd på hur naiv jag var innan jag kom hit till Jemen. För trots att jag visste att jag är ett strängt muslimskt land så hade jag gjort upp långa listor på alla kvinnor jag skulle filma. Kvinnor som förberedde sig för bröllop, kvinnor som dansade, kvinnor som tuggade och sålde katt. Men eftersom Koranen förbjuder att man avbildar kvinnor så har vi alltså inga sådana bilder. Och vi har försökt många gånger och lika många gånger har vi blivit utskällda och bortputtade. Så den enda kvinnan du får se i det här reportaget, det är jag. Sorry. Småflickor får man däremot filma och de kan man se när de är ute på stan med pappa. Men det som är mest slående när man är ute och går i Sanaa, som är Jemens huvudstad förresten, det är alla män man ser överallt som tuggar katt. Katt är alltså ett slags knark, det ser ut som björkblad och när man tuggar det så lagrar man det samtidigt i hela kinden. Effekten sägs vara en stillsam upprymdhet och det omsätts enorma summor på kattförsäljningen i Jemen. Här i Sverige är katt klassat som narkotika och olagligt förstås. Och det ska dessutom tuggas dagsfärskt, så det är ingen idé att försöka smuggla. Men i Jemen, där är det en gammal tradition. Där tuggar så gott som alla katt, till och med småpojkar. Och får, de tuggar det som blir över. I Jemen, som är ett väldigt strängt muslimskt land, där är det framförallt männen som står för verksamheten utanför hemmet. Och de har heller ingenting emot att bli filmade. Kif al-humra, fina darak. Al-jamal fi qaddam ay insan. المدعة و والراحة والتمسك بالدين الإسلامي خارج الإسلام لا مرأة في قدام أي رجل ويجب أن تكون المرأة موجودة في كل المجالات وإضافة إلى ذلك أنه لما يعني لكان اكتفى الإله خالق آدم بآدم نفسه فقط دون أن يخلق حواء والله الحرة في نظر يعني مخلوقة من مخلوقات الله جعلها الله يعني راحة للبشر وزي ما في الدنيا يعني شركة حياة للرجل. Yeah, woman is something necessary in the life of a man and in the life of human beings. Ja, hon vet redan precis hur man gör, Samia, fast hon själv inte har börjat bära den heltäckande sherchafen än. Det börjar man med ungefär vid 13-15 års åldern. Men då bär alla kvinnor sherchaf när de är ute. För som kvinna så får du bara visa ditt ansikte för dina allra närmaste släktingar. Jag talade med många kvinnor om det här, fast jag fick alltså inte filma. Och alla sa att det inte är tvång att bära slöja, men det sociala trycket är väldigt starkt. Och det får lite märkliga konsekvenser det här när man firar bröllop till exempel. För då firar männen för sig och kvinnorna för sig. Här köper man fortfarande sin brud och priset varierar väldigt mycket. De som kommer från landet, de kan man få för några tusen och de som kommer från stan är dyrare. De kan kosta upp till hundratusentals kronor. Och likaså de som kommer från fin familj och de som är vackra är naturligtvis väldigt dyra. Och det ligger väldigt mycket i brudens eget intresse att köpesumman är hög. För att om det blir skilsmässa, då får hon behålla halva köpesumman. Så man kan säga att det är en slags
socialförsäkring modell Yemen. Och så här går det till när priset på bruden görs upp med den blivande maken och brudgummens pappa. Och när ceremonin, som förresten leds av en slags muslimsk präst kan man säga, när den är över, då kastar man russin och nötter och då gäller det att samla ihop så många som möjligt, för det betyder tur. Själva bröllopet, det firas med fantastiska fester som pågår i flera dagar. Här är det köpmanssonen Samir Watari som ska gifta sig med den 17-åriga Safa. Det var hans kusin förresten, det är väldigt vanligt i Yemen. Jag fick vara med på männens fest. Männen och kvinnorna firar som sagt för sig. Samir ser sådär lagom lycklig ut tycker jag, men han är antagligen gripen av stundens allvar. Bröllopen är alltid oerhört påkostade tillställningar och det här bröllopet var nog extra tjusigt eftersom brudgummen kom från en mycket välbärgad familj. Och så börjar festen med att man äter mycket och länge och det bjuds på en mängd olika jemenitiska specialiteter. Det är en massa grönsaksrörer, en del väldigt starka, alla mycket goda. Och lammkött och ris och ett speciellt bröd som man doppar i de här såserna. Och alla äter förstås från samma fat och man dricker bara vatten. Och sen, efter maten, då sätter sig alla männen tillsammans i den så kallade mafrajan, som rummet där man tuggar katt kallas. Och så tuggar man i flera timmar. Och det är inte några små mängder precis. Alla män är då klädda i sina ljusa högtidskläder och de har sina finaste jambias i bältet. Jambian, det är en sån här kniv som är formad som en halvmåne och den bärs av alla män i Yemen. Varje dag, en man utan jambia är ingen man. Och ju finare jambia, ju rikare man. Ja, och så sitter alla där och pratar och sjunger och spelar timme efter timme. Och så går vattenpipan runt, men det är bara vanlig tobak i den, fast den är stark. Och så tuggade jag faktiskt lite katt också av hövlighet, men jag kan tala om att det smakar inget vidare och det lilla som jag lyckades få i mig, det gav ingen som helst effekt. Och så dricker man vatten till. Brudgummen får inte träffa bruden förrän allt firande är över. Då möts de i sitt nya hem med bara de allra, allra närmaste släktingarna närvarande. Och sen, på morgonen efter bröllopet, då fortsätter männen firandet högt uppe på ett speciellt berg utanför Sanaa. Och där dansar de för den nygifte. Allt för att bringa honom ett långt och lyckligt äktenskap. Så här ser alltså en jambia ut som alla män bär i Yemen. Jag såg aldrig, eller hörde aldrig talas om att någon överhuvudtaget använde den. Jag var faktiskt med på kvinnornas bröllopsfestligheter också. Men tyvärr fick man alltså inte ens ha en stillbildskamera med. Det var annars rätt fantastiskt. För de kom alla dit till festen i sina svarta shershafer som alltså ser ut som svarta tält. De har till och med alltså för ansiktet. Och med samma de kom innanför dörren så kastade de av den där. Låg en hel hög på golvet. Och sen så hade de mest otroliga klänningar på sig. Det var paljetter och det var glitter och det var smycken och smink, högklackat, nätstrumpor såg jag inte, men det var så väldigt, väldigt överdrivet västerländskt, ja, nästan amerikanskt skulle jag vilja säga. Och så var det fullt med tjejer då som satt i massa olika rum och väntade på att bruden skulle komma och visa upp sig, för det var den dagen, där, jag tror att det var tredje dagen av festerna. Och under tiden drack de te och åt söta kakor till. Och så kom bruden och hon var också klädd i en västländsk, kan man väl säga, bröllopsklänning. Vit med långt släp och handsydda pärlor. Och var otroligt, otroligt vacker.
Jag pratade med några av de här tjejerna om det här med att bära sherchaf. Och de sa att det är inte något tvång, men det sociala trycket är väldigt starkt. Jag var där alldeles för kort tid för att bilda mig någon uppfattning om hur kvinnorna har det i Yemen. Jag vet att många naturligtvis har det fruktansvärt svårt. Men jag såg också sånt som jag inte kunde förstå riktigt, men också sånt som var väldigt fint, till exempel hur de tar hand om sina gamla. Där har vi verkligen någonting att lära. Och det fanns också en väldigt fin gemenskap bland kvinnorna. När en kvinna får barn till exempel, då får alla grannkvinnor ta hand om hennes hushåll i 40 dagar efter förlossningen. Vad mannen gör vet jag däremot inte under den tiden. Men tillbaka till Sverige. Juletid, Stefan. Nu tycker jag ändå att vi ska bjuda på några små söta tomtenissar. Tycker inte du det? Lite traditionellt kan det få vara. Sådana tomtar. Otroligt. Rinkeby-tomtar. De heter Nine Degrees för att de började, de som är lite större, de började när de var 9 år gamla. Och dansa. Thomas, vi skulle prata lite grann också om teater, hade jag ju tänkt. Det hann vi inte med förut. Nej. Eftersom här sitter en mycket etablerad skådespelare. Och Thomas Di Leva, du gjorde verkligen kanondebut, får man väl säga, med Amledo, Hamlet. Förra året i Gävle. Vad innebar det för dig att du plötsligt var skådespelare? Ja, jag ser mig inte själv som skådespelare sådär. För det första, men jag har väl gjort några roller, ser jag det mer som. Jag har alltid haft det så här som en hobby. Spela jag sysslar egentligen med att spela in skivor och göra shower och vad jag gör mer, ja. Men det måste väl ändå ha varit... Ja. Men det här med Hamlet, det måste ju ändå ha hänt någonting med dig. Att... Jag vet inte, jag tycker inte det händer så mycket med mig. Inte på teater? Ja, hur menar du? På vilket plan? Ja, Ernst-Hugo, då får vi fråga. Ja, det är klart att det händer, men det tar ju så lång tid innan man själv upptäcker att det har hänt. Mm. Så plötsligt vaknar man en morgon och tänker, ack, det var där det hände. Men man kan väl säga till exempel, ifall jag skulle säga att vi har naturligtvis mycket gemensamt. Men vad som inte människor känner till, jag tror jag är övertygad om att du vet det, det är att texter är musikalitet. Mm. Det är rytmer, det är musik. En text kan framföras i olika texter, i olika rytmer. Och det tänker man inte på. Olika klanger. Precis. Och sen är det mycket, jag tycker stå på scen och sådär. Det är mer en tyst kunskap som man har inom sig. Men man kan inte verifiera den med ord. Det är ofta svårt att förklara
vad man egentligen gör på en scen. Man tycker ofta att man inte gör någonting och sen kan man titta på en videoupptagning och då gör man saker som man trodde att man inte kunde och sådär. Mm. Och egentligen så känner man aldrig det där när man repar in, för när man repar in till exempel en pjäs så är det väldigt mycket gå två steg till höger och lyft ena armen. Men Ernst-Hugo, när du gör en roll, då vet jag att du använder väldigt mycket av någonting som du kallar för känslominnen. Ja, alltså min fantasi är beroende av att jag finner en parallell till mitt privata liv. Mm. Så jag menar, om jag talar om känslor så placerar jag det där känslorna är som starkast i ungdomen. Mm. Så mina uppgörelser sker med den ungdom som var min verklighet, och i min verklighet var Ystad, och hur jag då blev förföljd i allt i min fantasi. Och jag gör upp med, för att göra det lite bagatellartat men även lite underhållande, så kan jag väl säga att när jag gjorde Rickard den tredje någon gång så tittade jag upp mot tredje raden och skrek ett ursinnigt utbrott. Och då sa regissören, du kan väl låta bli att titta på Gud där. Jag tänkte, jag tittar på min gamla rektor. Mm. För det är ju liksom en uppgörelse med sitt eget liv och försöka förbättra sitt liv naturligtvis. Mm. Kontentan av de här texterna, det är ju att vi ska försöka förbättra oss själva. Alltså, vi ska utvecklas, det är meningen. Och det är klart att man känner sig så oerhört självupptagen, vilket man är. Mm. Men man behöver ju, man kan ju ta åt sig Beckett och Shakespeare någon gång och försöka bli bättre människor. Finns det någonting i din barndoms jular som du brukar använda i rolltolkningar? Ja, det är klart att det finns både. Det finns ju naturligtvis hela familjestämningen. Hur var det? Ja, det var ju så mycket. Det var ju inte religiöst i mitt hem, utan det var till exempel, vad ska jag berätta? Ja, jag vet att min far, det var en djupt originell man. Så han satt stilla medan vi mor delade ut alla julklappar som hon hade samlat sig sönder och samman för att kunna ge oss barn. Och sen så kom far på slutet och gav oss ett kuvert med pengar. Så sa han efter, vilket var bäst? Och så viskade mor alltid, säg pengarna. Pengarna, far. Och så tog han alla sina julklappar, gick upp på sitt rum. Han bodde överst i ett hus på tredje våningen. Och sen kom han ner och tackade för dem till påsk. Hade han inte öppnat dem för det? Nej, han ville bryta, på samma sätt som vi omedvetet vill bryta regler. Revoltera, för att bli artist, det är att bryta regler, att göra tvärtom mot det etablerade livet. För det ligger i vårt blod. Vi måste få liv i de jävlarna som har förstört det. Mm. Men du hade en väldigt despotisk far. Jag vet inte alls hur din far var, men ni var i alla fall båda två som barn väldigt veka ynglingar. Jag är fortfarande. Ja, och jag vet att du ger igen nu. Men gör du det också på något sätt, även i din musik? Jag ska ha ihjäl dem. Vilka? Ja, jag ska ha ihjäl dem som redan är döda så att de kan börja leva. Mm. Det kan du förklara dig närmare. Du bedriver någon slags kamp, säger du, med din musik. Ja, det är rena rama. Men detta är mycket avgörande brist. Det är mycket avgörande i varje aktör. Att just döden är ett tema som ständigt återkommer i all längtan. Och jag menar, har man upplevt, jag vet inte dina relationer till de döda, men det är både en längtan att bli erkänd, en längtan att hålla om, en längtan att älska alla de som inte man gav kärlek, och en längtan att hata de som hatade mig, ge igen. Det är en kamp på ett bårhus, kan man säga. Ja, det är en kamp också för att försöka rädda själen. Du menar de som är mentalt döda också? Ja, för att den håller liksom, det känns som det är någonting som håller på gröper ur vår själ år för år hela tiden. Och det känns som hur man än kämpar så liksom, man kan bara förlora en sån kamp. Men jag har ingen val. Kämpa. Men du har ju möjligheter nu, för du är ju faktiskt någon slags informell rådgivare åt Ingvar Carlsson. Kan inte du liksom Nej, det är ju inte så, utan det är bara sånt som har skapat. Men jag kan ge ett råd så här. Om vi är ärliga, så är teatern i sig en absurditet. Är vi ärliga, då kan vi inte skriva en teaterpjäs, då kan vi inte spela en teaterpjäs. Är vi ärliga, då kan vi inte göra någonting annat än att ta livet av oss.
Men eftersom vi inte tar livet av oss, eftersom vi inte vill ta livet av oss, i alla fall har vi inte velat det hittills, vi vill inte nu heller. Eftersom vi följaktligen inte har tagit livet av oss hittills, men vi vill det nu heller, så gör vi. Vad gör vi? Vi gör ständigt nya försök med teatern. Vi skriver för teatern, vi spelar för teatern. Hur absurt och förljuget det än är. För när en statlig skådespelare ska spela en kung, det är bara smaklöst. För att inte tala om när en statlig skådespelare ska spela en laggårdspiga, det är ännu mer smaklöst. Men alla skådespelare spelar gång efter annan, någon det inte kan vara, därför blir det bara smaklöst. Därför är allting på teatern bara smaklöst, eftersom skådespelare är de dummaste människor som finns. Då blir det ju bara smaklöst när de till exempel ska försöka spela Schopenhauer eller Kant. Det spelade är det förljugna. Och detta spelade förljugna älskar vi. Det var i den andan jag skrev min pjäs förljuget, så spelar vi den förljuget, så blir det mottagen förljuget. Alltså författaren är förljugen, skådespelaren är förljugen, till och med åskådarna är förljugna. Och allt detta taget tillsammans. Det är en enda stor absurditet. För att icke tala om att egentligen så rör sig om en perversitet som är tusentals år gammal. Teatern är en tusentals år gammal perversitet som hela mänskligheten är tokig i. Och det är så till den grad, eftersom hela mänskligheten är så till den grad tokig i sin egen förljugenhet. Och ingen annanstans är mänsklighetens förljugenhet mer omfattande, och inte heller mer fascinerande än på teatern. Jag läste faktiskt en intervju med, jag vet inte om du hörs vad jag säger nu, men jag läste en intervju med Kim Andersson i en tidning idag, och hon sa att rösten är förbunden med könet på något sätt. Jag förstod inte riktigt hur, men att du var ett av de få exempel där det verkligen var så. Det hördes nu, tycker jag. Nu ska vi avsluta det här programmet med Kaosorkestern. All over the neighborhood. Why did you ask me, baby, huh? Or didn't you think that I could? Well, I know I'm Dr. Boogaloo inside and inside by the jingling thing tonight. It's up to you and me and my baby. I'm gonna show you how to drive. Let me see you.
I mean, you've got to face yourself and be honest with yourself. I took a look in the mirror one night at 3 a.m. I woke up and I went in the bathroom and looked at the mirror and I ran and called the police. I didn't even know who that guy was in the mirror. We don't know we get old. We don't see how old we get. But you saw it, and what did you do? I first became a recluse. I would not even go out. It was so devastating to me. The way you looked? Before surgery, yeah. I was as a young man. And now this may sound arrogant, and I don't mean it. An extraordinarily attractive young man. And I didn't know how to deal with not being attractive. Now, I certainly am not what I used to be, but I'll accept where I am now. It's okay. You first did one operation, and then one more, and the third. And 2 months ago, you said you made the fourth. 2 months ago. What did you do? 2 months ago, they did cheek implants, a jaw, and redid the nose, took up the neck, pinned the ears back, raised the eyebrows, and dropped the forehead line. Isn't that very painful to go through all that? Emotionally. But not physically? Emotion is physical. I'm sure that if you looked the way you should have looked without all these operations, I would have liked you just as much as I do. No, you wouldn't. You don't think so? No, I'll tell you why. I was becoming very hostile. I was angry. I was depressed. I felt that life had thrown me a bad curve. I don't think we can avoid getting old, but I think we can feel better about ourselves. Okay. And I think we can deal with a society that has no comprehension or respect for the elders. And I am professional. I'm on TV. If I photograph badly, it is not a pleasant sight. They don't want to look at you. Two elderly women came up to me backstage, and they looked up at my face and they said, "Please, Mr. Blackwell, don't get old." And you know why? Because as long as I didn't get old, they didn't. If you had a smile on your face, you know, it wouldn't be so bad. It would be bad. No. No. I had no cheeks. I had jowls. I had a chin. I had a neck that went from here to here. Wouldn't you have loved that person? That isn't the point. That had to be. I'm asking him. Yeah, of course, but, you know, it's so much better. Improvement is so much better. I was... I årets sista Dabrowski far vi till det märkliga landet Jemen igen. Den här gången ska vi gå på bröllop. Ernst-Hugo Järegård pratar skönhet, kärlek och upplåsta rumpor. Leila Kay, rapparen som rymde, är tillbaka. En ny låt och med sin version av vad som egentligen hände. Dessutom studio. Thomas Dileva, musiker, skådespelare och fotbollsfantast. Direkt från Studio 3, Dabrowski. Välkommen. Häromdagen när jag var ute i den här fullständigt osannolika julruschen som åtminstone finns i Stockholm, så tänkte jag på hur till exempel människorna i Jemen skulle reagera om de fick se en film om hur det ser ut när svenskarna förbereder sig för att fira julen, denna fridens högtid. Vad skulle de egentligen tänka? Change my child to see what it do to me. Sure, but I think about what it's trying to do to me. Yeah, yeah.
Det är ju ingenting nytt, men om man ändå fick se ut sådär till exempel. Men precis hur viktigt det är med utseende, det hade inte jag fattat förrän jag kom till Los Angeles för en tid sedan. För där träffade jag den ena personen efter den andra som hade gått igenom den ena skönhetsoperationen efter den andra. Och en av de personer jag träffade var den legendariske Mr. Blackwell. Det är han som utser världens 10 sämst klädda kvinnor varje år, och han är också en känd designer i USA. Men han är dessutom känd av en annan väldigt speciell anledning. Han fick nyligen ett pris av ett väldigt speciellt skäl. I got it for being the second most probably restored man in the United States. And when you get older you don't look so well and